Hej allihopa och välkomna tillbaka. Idag ska jag rita Lionel Messi. Ja, och det här var ett förslag från förra videon också. jag skojar bara. För er som inte visste vem Lionel Messi är, han är en... Alla borde veta vem han är. Bra. Jag ska inte berätta om honom idag, för då blir videon för lång och ni kommer inte orka med mig helt enkelt. Hur som helst. Som ni ser så har jag redan gjort en enkel skiss av honom. Och det jag kommer göra nu är att skugga lite, jobba lite med mer detaljer och lite annat. Så hoppas ni gillar det här. Gör ni det så tumme upp, för då ser jag att ni har gillat videon. Och jag kommer fortsätta lägga upp sådana videor. Och nu, mina damer och herrar, Big R presenterar